Hur ska det bli med min äldreomsorg? Kommer ni och skicka hit en samarit som tvättar, dammar, städar av skit? Får man om fotvård? Får man någon mat? Men I'm 64. Vi måste ta i lite bättre alltså. Men I'm 64. Får man ha julgran och levande ljus? When I'm 64. Får man sitta uppe efter klockan 7? Får man gå till sängs med sin fru? Får man bli gramse? Får man bli pilsk? Kanske lite ilsk? Får man ta nöbbe?